1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 tjugoåtta, tjugonio, trettio. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, tjugonde. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 1000, 10 000, 100 000 en miljon. en miljon, tio miljoner, hundra miljoner, en miljard, tio miljarder, hundra miljarder, en biljon, tio biljoner, hundra biljoner, en triljon. Jag har en bil som har gått 87 000 kilometer. Företaget erbjuder en rabatt på 20 procent. Bilen står på nummer 14 på parkeringsplatsen. Vi kommer att vara färdiga om 25 minuter. Kostnaden för lunch är 55 kronor per person. Min studentlån är 480 000 kronor. Den här restaurangen ligger på 234 Västra gatan. Vi behöver 1200 kopior av dokumentet. Företaget har 350 anställda. Vi har beställt 650 liter färg. Postnumret till vår nya kontor är 42645. Min farfar föddes år 1943. Vi har en budget på 3000 000 kronor för den här månaden. Den nya byggnaden är 1500 kvadratmeter stor. Bilen kostade 4200 kronor att reparera. Konserten börjar klockan 19.00. Min lektion är den 8 september. Vi har ett möte den 4 april, klockan 10.00. Filmen släpps den 21 oktober. Vi köpte 1,5 kg mjölk. Den här boken väger 800 gram. Vi ska samla in 2000 kronor för välgörenhet. Det finns 500 personer i salen. Hur mycket är 5 gånger 8? Skriv tre kopior av det här dokumentet. Lägg 250 kronor i den här lådan. Ange ditt personnummer i blanketten. Kontrollera 1500 e-postmeddelanden. Jag behöver 18 meter tyg för det här projektet. Bilen har en hastighet på 90 kilometer i timmen. Vi har 35 gäster på festen. Kursen kostar 75 kronor per vecka. Min son går i 11 klass. Biblioteket ligger på 312 Kungsgatan. Vi har samlat in 4500 kronor till välgörenhet. Huset byggdes år 1856. Min granne har 275 film i sin samling. Läsningen tar ungefär 300 sidor. Vi bor på 4012 Västra gatan. Företaget hade en försäljning på 6700 kronor i förra månaden. Vi planerar att köpa en bil som kostar 28 000 kronor. Postnumret för den här adressen är 1234 AB. Det tog 2400 timmar att bygga den nya bron. Konserten är den 5 november, klockan 20.00. Min lärare fyller år den 30 maj. Vi har ett möte den 17 februari, klockan 13.00. Kursen startar den 1 januari. Jag behöver 400 gram mjöl för att baka bröd. Det finns 1200 liter olja i tanken. Min bokhylla rymmer 250 böcker. Vi har 500 kvadratmeter trädgård. Hur många timmar jobbar du per vecka? Vad är nummer till din mobiltelefon? Hur mycket är en liter mjölk? När kommer bussen som går till Stockholm? Skriv ner sju viktiga punkter från mötet. Lägg 50 kronor till för att täcka fraktkostnaden. Kontrollera 400 e-postmeddelanden idag. Jag har en cykel som är 22 år gammal. Den här filmen kostar 58 kronor att hyra. Vi har 42 bilar på parkeringsplatsen. Jag har bokat en tid klockan 17.45. Telefonnumret till supporten är 301 789 456. Min lön är 3200 kronor i månaden. Antalet besökare på evenemanget var 850 personer. Min far har arbetat på samma företag i 3250 timmar. Vi har en budget på 45 000 kronor för renoveringen. Postnumret för min nya lägenhet är 1100 AB. Vi har samlat in 6000 kronor till skolans välgörenhet. Den nya produkten lanserades år 2024. Samtalet varar i cirka 30 minuter. Vi åker på semester den 22 juli. Filmen börjar klockan 21.00 på lördag. Vi behöver 500 gram smör till receptet. Företaget producerar 3500 enheter varje månad. Den här flaskan rymmer 750 milliliter vatten. Vi har 2000 kronor kvar på kontot. Hur många böcker finns det i ditt bibliotek? Vilket är det största numret du känner till? Hur mycket kostar ett abonnemang per år? Skriv ut 200 kopior av det här dokumentet. Lägg till 300 kronor på din betalning. Ange ditt nummer i det här fältet. Jag har 45 minuter kvar till mötet. Han är 82 år gammal. Den här jackan kostar 899 kronor. Vi har 376 medlemmar i vår förening. Mitt hus byggdes år 1876. Vår adress är Storgatan 2345. Tåget avgår klockan 17.45. Vi ses den 23 april 2024. Receptet kräver 750 gram mjöl. Lägenheten är 68 kvadratmeter stor. Hur många invånare har Stockholm? Vilket år är du född? Ring 112 i nödsituationer. Betala 500 kronor i förskott. Det finns 28 elever i klassen. Bussen kommer om 13 minuter. Min nya dator kostade 789 euro. Vi har 543 böcker i biblioteket. Berget är 3245 meter högt. Vår lägenhet ligger på Kungsgatan 1478. Butiken öppnar klockan 8.30. Jag föddes den 7 november 1988. Flaskan innehåller 1,5 liter vatten. Tårtan väger ungefär 850 gram. Hur många dagar är det kvar till jul? Vad är priset för en biljett till konserten? Vänta i tio minuter innan du öppnar ugnen. Lägg till 200 gram socker i kastrullen. Den här kameran kostar 4995 kronor. Jag sparade 3500 kronor. Hastigheten är begränsad till 70 kilometer i timmen här. Det är 425 kilometer från Stockholm till Göteborg. Temperaturen kommer att stiga till 27 grader idag. Det har regnat 55 millimeter under natten. Fotbollsmatchen slutade 2-1. Han slog rekordet med 9,58 sekunder. Vi har 27 dagar kvar till semestern. Hon fyller 50 år nästa månad. Mitt konto har ett saldo på 678 kronor. Det finns 325 platser i teatersalongen. Min bil har gått 8754 kilometer. Hyran för lägenheten är 6500 kronor i månaden. Filmen börjar klockan 20.15. Skolan stänger för sommarlov den 12 juni 2024. Receptet kräver 375 milliliter mjölk. Paketet väger exakt 2,75 kg. Hur många gånger har du varit i Sverige? Vilken våning bor du på? Koka pastan i åtta minuter. Fyll i blankett nummer 1040 för din skattedeklaration. Den här datorn kostar 12 995 kronor med moms. Vi fick 15 rabatt på hela köpet. Tåget kör i 180 km i timmen. Det är 2345 meter till toppen av berget. Vattentemperaturen är 18,5 grader Celsius. Vi förväntar oss 30 mm regn i morgon. Han slog 11 mål under säsongen. Laget vann med 3-0 i finalen. Min nya mobiltelefon har 256 gigabyte minne. Skärmen har en upplösning på 1920x1080 pixlar. Sverige har en befolkning på ungefär 10,5 miljoner invånare. Hon är den äldsta personen i byn, 102 år gammal. Vi har 42 äpplen i korgen. Bussen är 17 minuter försenad. Det finns 734 sidor i den här romanen. Vår avdelning har 215 anställda. Vår nya tv kostade 7 899 kronor. Huset byggdes år 1847. Mötet varar från 13.45 till 15.30. Sommarsemestern börjar den 21 juni 2025. Receptet kräver 425 gram vetemjöl. Trädet är ungefär 22,5 meter högt. Hur många kvadratmeter är din lägenhet? Vilken plats kom du på i löptävlingen? Sätt ugnen på 180 grader. Den här bilen kostar 345 000 kronor. Vi fick 22 procent rabatt på hela köpet. Hastighetsgränsen här är 90 km i timmen. Det är 1678 km från Stockholm till Rom. Idag blir det 23 grader varmt och soligt. Vi har fått 62 millimeter regn den här månaden. Hon slog världsrekordet med tiden 9,73 sekunder. Laget ligger på tredje plats i ligan med 67 poäng. Min dator har en processor på 3,6 gigahertz. Kameran kan ta 60 bilder per sekund. Vår stad har minskat med 1234 invånare sedan förra året. Vår stadsbefolkning har ökat med 123 personer sedan förra månaden. Hon är 29 år gammal och har tre barn. Jag har två katter. Han köpte fem äpplen från affären. Vi ska mötas klockan sju. De bor på tredje våningen. Hon är 25 år gammal. Vi har fyra rum i vårt hus. Jag vaknade klockan åtta i morse. Hon har redan sett filmen tre gånger. Det finns tio personer i rummet. Vi ska resa om två veckor. Jag betalade 250 kronor för boken. Det bor ungefär 3000 personer i byn. Hon sprang en mil på 42 minuter. De har 1000 följare på Instagram. Jag körde 300 kilometer igår. Huset kostar 2 miljoner kronor. Vi behöver 500 gram smör för receptet. Hon arbetar 40 timmar i veckan. Det är 1700 kilometer mellan Stockholm och Paris. Hon vann 3500 kronor på lotteriet. Vi ska träffas klockan halv åtta. Mötet börjar klockan nio på morgonen. Hon kom hem klockan kvart över fem. Tåget avgår klockan tio över elva. Filmen slutar klockan kvart i tio. Jag vaknade klockan sex i morse. Vi äter middag klockan halv sju. Bussen går klockan tjugo i åtta. Hon tränar klockan fyra varje dag. Flyget landar klockan fem i två. Tåget till Stockholm avgår klockan sju på morgonen. Bussen kommer klockan kvart i sex på kvällen. Arbetstiden är från klockan åtta till klockan fem varje dag. Pendeltåget går var tionde minut från klockan sex på morgonen. Butiken öppnar klockan nio och stänger klockan åtta på kvällen. Morgontåget till Göteborg går klockan halv sju. Vi börjar jobba klockan åtta och har lunchrast klockan tolv. Flyget lyfter klockan tio över nio på kvällen. Nästa buss till centrum går klockan tjugo över fem. Affärerna öppnar klockan tio på lördagar. Museet stänger klockan fyra på eftermiddagen. Mitt möte är klockan halv tre på tisdag. Tåget till Malmö går klockan kvart över tio. Jag måste vara på jobbet klockan sju varje morgon. Banken öppnar klockan nio och stänger klockan tre. Vi ska träffa läkaren klockan kvart i elva. Nästa tåg till Uppsala avgår klockan tjugo i sju. Film börjar klockan halv åtta på kvällen. Jag slutar jobbet klockan fem varje dag. Bussen till skolan går klockan åtta på morgonen. Hon kommer klockan halv två. Mötet börjar klockan två tjugo. Vi stänger butiken klockan sju. Bussen går kvart i tolv. Middagen serveras klockan åtta. Filmen börjar klockan halv nio. Jag vaknar vanligtvis klockan sex. Klockan är tjugofem i tolv på natten. Mötet är klockan halv två på eftermiddagen. Jag brukar vakna klockan halv åtta på morgonen. Bussen går klockan kvart i elva på förmiddagen. Middagen serveras klockan tjugo i åtta på kvällen. Butiken har öppet från klockan nio på morgonen till klockan sex på kvällen. Filmen börjar klockan fem i halv nio på kvällen. Jag går och lägger mig klockan tjugo i tolv på natten. Han jobbar från klockan halv åtta på morgonen till klockan fem på eftermiddagen. Flygplanet avgår klockan halv tre på eftermiddagen. Det kostade 700 kronor. Jag väger 80 kilo. Hon är 15 år gammal. Jag behöver två liter mjölk. Det finns tio bilar i garaget. Hon tjänar 5000 kronor i månaden. Barnet är två månader gammalt. Jag har fem böcker på mitt skrivbord. Barnet är nio månader gammalt. Kakan innehåller 25 gram socker. Jag köpte tio äpplen i affären. Restaurangen har 98 sittplatser. Huset kostade två miljoner kronor. Det finns 75 träd i trädgården. Filmen är en timme och 45 minuter lång. Jag sparar 500 kronor varje månad. Jag bor i den tredje lägenheten på andra våningen. Idag är den elfte dagen i månaden. Min son är den andra barnet i vår familj. Det var den första gången jag besökte Sverige. Hon kom på den nionde plats i loppet. Mitt födelsedatum är den 22 april. Buss 2410 avgår från resecentrum klockan kvart över åtta. Buss 2463 anländer till Huskvarna klockan halv nio på morgonen. Buss 2560 är vid hållplatsen klockan tjugo i fyra. Buss 2584 avgår från A6 klockan fem i tolv. Buss 2575 anländer till Jönköping central klockan kvart i sex. Buss 2428 är vid Råslätt klockan tio över tre på eftermiddagen. Buss 2592 avgår från Elmia klockan halv sju på kvällen. Buss 2456 är framme vid Bankeryd klockan tio i åtta. Buss 2567 avgår från Huskvarna klockan kvart över två. Buss 2581 anländer till Tenhult klockan fem över nio. Buss 2411 avgår från centrum klockan sju och femton. Buss 2464 anländer till Kaxholmen klockan tretton och trettio. Buss 2565 kör ut ur staden klockan 18.00. Buss 2597 startar från Rosenlundstorget klockan 10.45. Buss 2468 står stilla i Taberg klockan 14.15. Buss 2560 anländer till Huskvarna klockan 19.10. Buss 2592 lämnar Öxnehaga klockan 11.35. Buss 2410 kommer fram till Jönköpings universitet klockan 7.50. Buss 2464 passerar Järnvägsgatan klockan 13.00. Buss 2447 mot centrum har många passagerare idag. Buss 2449 från Huskvarna är extra fullsatt på eftermiddagen. Buss 2513 stannar vid Södercentrum Centrum enligt tidtabellen. Buss 2530 till Hovslätt avgår precis i tid klockan 11.00. Buss 2413 kör en extra runda via Ekhagen på morgonen. Buss 2533 mot Bankeryd är försenad på grund av mycket trafik. Buss 2419 från Rosenlund kommer snart fram till Södra station. Buss 2460 gör en paus för rast och byta förare vid Ryhovs sjukhus. Buss 2410 är vid Torpa klockan kvart i fem på eftermiddagen. Buss 2460 avgår från A6 klockan halv fyra. Buss 2566 anländer till Värnamo klockan kvart över sju på kvällen. Buss 2590 är framme vid Gränna klockan tio i elva. Buss 2450 avgår från Rosslätt klockan fem över tolv. Buss 2580 är vid Norrahammar klockan tjugo över tre. Buss 2570 anländer till Stadsparken klockan halv nio på morgonen. Buss 2420 avgår från Öxnehaga klockan fem över sju. Buss 2560 är framme vid Jönköping University klockan tio i fyra. Buss 2590 avgår från Hovslet klockan kvart i två på eftermiddagen. Buss 2410 går om några minuter från Resecentrum. Buss 2464 anländer strax till Huskvarna. Buss 2560 avgår imorgon bitti klockan åtta. Buss 2590 går om en stund från A6. Buss 2450 kommer snart till Torpa. Buss 2580 lämnar Jönköping central om en timme. Buss 2570 avgår imorgon kväll klockan sju. Buss 24-20 anländer snart till Bankeryd. Buss 25-60 går om en kvart från Vättersnäs. Buss 25-90 lämnar Tenhult i övermorgon. Buss 24 2410 går snart från Hovslätt och är framme vid Jönköping Central om 20 minuter. Buss 24-65 anländer till av 6 klockan halv tre på eftermiddagen. Buss 2560 avgår om fem minuter från Skärstad. Buss 2590 kommer om en kvart till roslätt. Buss 2450 går till Gränna imorgon klockan tio över nio. Buss 2580 anländer till Ljungarum om några minuter. Buss 2570 avgår från Jönköping central klockan halv fem. Buss 2420 kommer till Bankeryd om 20 minuter. Buss 2560 går snart till Värnamo och är framme klockan kvart över sex. Buss 2590 lämnar Tenhult klockan tio i sju på kvällen. Buss 2413 avgår från Resecentrum klockan tio över sju på morgonen. Buss 2435 avgår från Torsvik klockan tio över åtta. Buss 2567 anländer till Huskvarna klockan kvart över nio. Buss 2435 är vid Gränna klockan fem i tio. Buss 2567 går om en stund från Norra Hammar. Buss 2435 anländer till Bankeryd klockan halv elva. Buss 2567 avgår från A6 klockan tjugo över tre. Buss 2435 kommer snart till Jönköping central. Buss 2567 lämnar Värnamo klockan fem över sju. Buss 2435 avgår klockan tio i fyra från råslet. Den här gamla boken från 1652 är värd 12 500 kronor. Vår granne har 17 katter och tre hundar. Det tar 4,5 timmar att köra från Malmö till Stockholm. Batteriet i min elbil har en räckvidd på 450 kilometer. Vi har 8760 timmar på ett år. Den högsta byggnaden i Sverige är 190 meter hög. Vår katt Findus är 14 år gammal. Det finns över 300 000 älgar i Sverige. Saffran kostar cirka 75 kronor per gram. Midsommarstången är 23,5 meter lång. Den här champagneflaskan innehåller 6 atmosfärers tryck. Vår trädgård har 42 olika sorters blommor. Det tar ungefär 365 000 sekunder att flyga runt jorden. Sveriges nationaldag firas den 6 juni varje år. En genomsnittlig svensk äter 12 kilo ost per år. Ett genomsnittligt svenskt bröllop kostar cirka 54 000 kronor. Det finns 29 nationalparker i Sverige. Nobelpriset i litteratur har delats ut 113 gånger sedan 1901. Den svenska flaggan har använts sedan 1500-talet. En typisk svensk äter 75 köttbullar per år. Det finns över 267 000 öar i Sverige. Den längsta älven i Sverige, Klarälven, är 460 kilometer lång. Sverige har 25 landskap och 21 län. Den högsta punkten i Sverige, Kebnekaise, är 2096 meter över havet. En typisk svensk dricker i genomsnitt 3,2 koppar kaffe per dag. Det finns cirka 300 000 samer i Norden. Den svenska nationalorkestern grundades år 1526. Systembolaget har över 17 500 produkter i sitt sortiment. Världens längsta man var 2,72 meter lång. Den snabbaste hastigheten en människa har sprungit är 44,72 kilometer i timmen. Världens äldsta person levde i 122 år och 164 dagar. Den tyngsta pumpan som odlats vägde 1190,49 kg. Det längsta skägget i världen är 5,33 meter långt. Den högsta vågen som surfats var 24,38 meter hög. Det längsta maratonloppet tog 54 år, 8 månader, 6 dagar, 8 timmar, 32 minuter och 20,3 sekunder. Den dyraste diamanten såldes för 71,2 miljoner dollar. Världens djupaste grotta är 2212 meter djup. Den största pizzan som bakats hade en diameter på 40,12 meter. Det snabbaste djuret på land kan springa i 120 kilometer i timmen. Den längsta tiden någon har hållit andan under vatten är 24 minuter och 37,36 sekunder. Världens mest besökta stad tar emot 93 miljoner turister per år. Den högsta temperaturen som någonsin uppmätts på jorden var 56,7 grader Celsius. Den minsta mamman i världen var bara 61 centimeter lång. Världens dyraste kaffe kostar upp till en tusen dollar per kilo. Den längsta tiden utan sömn är 11 dagar och 25 minuter. Den största snögubben som byggts var 37,21 meter hög. Världens äldsta levande träd är över 5 000 år gammalt. Den längsta applåden varade i en timme, 20 minuter och 30 sekunder. Det snabbaste talet av alfabetet tog 1,99 sekunder. Världens längsta naglar mätte sammanlagt 8,65 meter. Den tyngsta personen i historien vägde 635 kg. Den längsta promenaden på händer är 36,29 kilometer. Den längsta tiden för att balansera en bil på huvudet är 33 minuter och 3 sekunder. Världens dyraste hamburgare kostar 5000 dollar.